God morgon och välkommen till en ny vlogg på min kanal. Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med lite grann. Klockan är 08:05 denna vackra måndag. Jag var ute med Harley en liten sekund nyss. Bara en liten kort promenad. Gud vad ni skakar på den där lilla brevbäraren. Eller ja, som en brev, vad heter det, som man sorterar grejer i. Och den var lite vinglig att ställa er på. Men idag så ska jag fixa mitt hår. Och jag tänkte att ni kunde få följa mig till frisören, den snabbis. Jag kanske inte filmar jättemycket, men jag tänkte att det kunde vara kul för er att se mitt nya hår. Men det är inte först klockan, ja, om en och en halv timme typ. Så nu ska vi bara chilla lite här. Jag ska försöka få lite jobb gjort innan jag åker. Så att jag inte är lika stressad över att jag är borta. Fredrik är hemma för en gångs skull. Det är väldigt stökigt det här, men jag har liksom rensat. Här borta har jag tidigare, just nu står min elskoter och laddar. Men här borta har tidigare skrivbordet varit. Och jag har, eller Fredrik har egentligen, vi har flyttat in det i köket. Jag ska visa er det. Jag har också bytt ut mina lampor, jag har inte hunnit använda dem än. Men det är som nya LED-paneler, jag visar dem lite mer sen. För att jag tror att jag ska sminka mig lite sen. Här sitter Fredrik. Ställer du undan dina bevis nu? Ja. Kan du säga hej? Till min kamera. Hej. Ja, han är där. Och Harlisen, han är också här. Han står och äter. Så ser dagen ut. Och sen tror vi i eftermiddag. Hej älskling. Hej. I eftermiddag så tror jag att vi ska åka till Hede. För er som inte vet vad det är, som inte bor här omkring, så är Hede ett fashion outlet. Med massa butiker. Och vi hade tänkt åka helgen. Idag är det måndag. Men det är så mycket folk på helgerna. Och nu är det liksom måndag innan löning typ. Så vi tänkte, today is the day. Fredrik behöver nya skor. Och jag behöver alltid spendera pengar, eller hur Fredrik? Ja. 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 Det här är mitt nya linne, jag köpte den igår. Det kostade 129 spänn på Kubus. Skitskönt. Men nu ska jag äta frukost och vi åt pizza igår till lunch. Och jag ska äta min andra halva. Nu! Titta på Felicia. Och äter min pizza. Alltså Felicia avklädd, vilken kvinna. Nom nom. Brum brum, jag står i mitt badrum. Jag glömde bort det lite grann. Not too far. Men jag ska bara göra min hudvårdsrutin lite snabbt på morgonen. Jag är väldigt trött idag. Fredrik, nej. Nu skulle jag börja bli med Fredrik. Harley har ju haft massa problem, ni vet, med tänder. Och vi har opererat honom. Och, eller jag har inte gjort det, men veterinären har. Och det har varit, it's been a long ride. Och nu är han äntligen piggare igen. Han ska ju snart opereras sista gången. Närmaste kanske 2 veckorna kanske. Någon gång. Och sen är det då läktiden på typ en månad. Sen är vi förhoppningsvis färdiga. Oh. Och jag säger förhoppningsvis för att det är fan inte sant. Eller säkert alltså. Ja, så det har varit massa. Och i natt har Harley väckt mig typ cirka 1 miljard gånger. Och jag är skittrött. Och så tänkte jag, ska jag vlogga, ska jag inte vlogga. Men I'll just do it. Jag använder väldigt mycket just nu ett märke som heter Geek & Gorgeous, som jag håller på att testa ut sedan några veckor tillbaka. Jag kommer prata mer om det sen. Jag har fått en samarbetsförfrågan om märket. Det är inte hemligt, men som jag sa att jag vill testa dem ordentligt först. Och det håller jag på med. Och det kommer jag att fortsätta hålla på med. Men jag kommer inte ge er någon recension förrän jag har hunnit testa dem ordentligt. Men jag använder också väldigt mycket just nu Hiccups hudvård. Och jag såg igår Vilma och jag pratade lite på Instagram. Du vet, som man gör. Nej, vad skojar. Och då sa hon det, eller vi pratade om att de släpper nya produkter Hiccup i veckan. Jag tror att det är inspelande stund imorgon. Och jag har ingen aning om ni kommer få den här videon typ imorgon eller om 2 veckor, förstår du? Det är lite oklart. Men oavsett så släpper de nytt Hiccup. Och det är ju väldigt, väldigt roligt. När ni ser den här videon så finns det i alla fall. Och det kanske inte har sålt slut, så jag länkar dem här nere. Men jag gissar att det är, för vi vet inte än. Jag tror att det är någon typ av rengöring. Man har fått massa teasers på Instagram. Jag tror att det är någon typ av rengöring. Typ vad ska man säga, oljerengöring. Något fetare typ av rengöring. Balm etc. En setting spray är jag rätt säker på, det ser verkligen ut som en setting spray på den blurrade bilden.
Och sen tror jag att det är Resekids penslar. Jättetaggad på de två första. Medium taggad på de andra. För det beror lite på hur de ser ut och så. Det är inte typen som använder vad ska man säga, som använder resepenslar jättemycket. Sen använder jag också mitt fransserum. Nu kan jag prata om det lite mer. Jag har fått jättefina resultat. Den här delen får bli som reklam, men det är ingenting som jag har kommit överens om med Mia Lash. Men jag gjorde ett samarbete, återigen i inspirerande stund, igår kväll. Därför tycker jag att jag får märka det som reklam, så att ni inte känner er liksom så. Jag har använt den här typ en månad nu, kanske. Alltså nu är det lite mer än en månad, för att det är en liten stund sedan jag spelade in själva samarbetet. Men när samarbetet spelades in så var det 4 veckor prick, och den här är precis slut nu. Nu kanske det har gått 5 veckor då, tänker jag. Men jag har en ny här uppe. Jag ska bända bort den här lilla ringen sen. Men jag är så himla nöjd i alla fall. Så här ser den ut, kartongen. Jag har en helt ny. Men ja, så det tar jag på också. Och sen ska jag ha en kröm. Jag tror att jag tar hiccups där också. Faktiskt, det här är deras Hydra Hyaluronic 24 Hour Cream. Jag ska ju vara inne större delen av dagen idag. Så jag ska ju givetvis ha solskydd ändå. Men jag känner att jag tror inte att jag hinner sminka mig så jättemycket idag. Även om jag skulle vilja hinna det, så får vi se. Eftersom jag nu både vloggar och ska till frisören, det kommer ju ta ganska många timmar. Och frisören, vlogga och hedersen. För jag vet inte riktigt hur sent Fredrik ska jobba idag, för Fredrik sitter i köket och jobbar. Det har hänt någonting på båten, lalala. Han måste jobba. Eller på båtarna. Och jag vet inte varför jag står här och tjabbar med er, men vi får se vad jag hinner med under dagen alltså. Nu är jag ute och bara ska kissa vovven, han är här någonstans. Ah, där är han. Oj vad det blåser, jag vet inte hur mycket ni hör av mig. Men jag är ute och kissar hunden lite i alla fall bara. Och sen så ska jag åka till frisören, I'm excited! Jag har hjälm på mig, viktigt hörni. Jag kör min elskoter. Nu kommer det bilar, jag står lite i vägen. Jag är typ halvvägs till frisören. Det är typ, alltså för er som inte vet det, så bor jag vid Mölndals galleria. Och Mölndal är liksom sista spårvagnstoppet åt det här hållet. Och jag, ja, det är liksom, jag ska nästan halvvägs till Liseberg. Så det är inte så jättelångt. Jag tänker mer för preferens för er som kanske bor här och vet vad det är för något. Och givetvis har vi hjälmen på oss när vi åker lite längre. Så jag ska fortsätta köra, men jag tror inte jag är lite sen, eller jag är inte sen, men jag kommer nog inte in och vlogga där inne så mycket. Och jag vet inte riktigt hur bekväm Karin är med att jag vloggar. Om jag får vlogga så gör jag det, vi får se. Jag ska i alla fall be henne filma före och efter på håret. Nu sitter jag i stolen, hon är och hämtar en kappa åt mig. Där borta jobbar hon. Nu ska vi se vad det blir av det här då. Jag ska be henne att filma bak så vi får se hur det ser ut innan och efter. Men jag tror det blir bra, här kommer hon och jobbar för fullt. Så det blir nice. Känns det bra, Karin? Det känns väldigt bra. Mm, vad bra. Gör det. Ja. Kul. Nu sitter jag i frisörstolen. Nu sitter jag i frisör... Nu sitter jag i stolen, kolla här. Jag har massa sån här flörpar i håret. Ska vi se om vi kan få lite ljushet på det här håret. I think it's gonna be real cool. Kolla vad ljus det är. Nu ska hon få fota mitt hår lite. Det är så ljust. Är du nöjd, Karin? Ja, bra, jag också. Wow, vad dåligt väder ute. Ni ser väl antagligen ingenting. Men förhoppningsvis har ni fått se ett litet montage. Jag vet inte heller tyvärr om jag kan ha med det så mycket som jag pratar inne på salongen. För de hade musik igång. Jag kom på det med copyright att man inte får det. Nu i alla fall så hade jag tänkt att ta min elskoter hem. Men vi ska åka till Kungsbacka, till Hede Fashion Outlet. Och Fredrik föreslog att han skulle komma hämta mig. Här kommer han med lilla bilen. Så nu ska vi åka direkt till Kungsbacka. Så Fredrik får hjälpa mig att montera in den här bilen. Hej älskling! Hello! Är jag fin i håret? Jättefin i håret. Det är nu jag ska säga nej! Vart är vi älskling? Vad har du tagit mig? Chop chop! Vi ska börja med att äta mat nu innan vi åker bort till Hede. Alltså jag är så ljushårig. Jag vet att det kanske inte syns. Men alltså, jo det måste synas. Det är så ljust. Nu ska vi gå in och äta chop chop. Jag glömde att vlogga innan vi åt. Var det gott älskling? Det var gott. Nu vet jag typ. Jag tycker att det är gott. Chop chop är min favoritmat. Jag tar
nästan alltid, inte riktigt alltid, men nästan alltid spicy lime chicken och dynamite chicken. They are my favorites. Vad tog du idag? Bangkok beef. Med grönsaker. Med grönsaker. Wow, jag är så ljushårig. Det här kommer vara vloggen där jag säger wow, jag är så ljushårig 662 gånger. Wow, älskling. Wow, jag är så ljushårig. Wow. Ja, ja, så är det. Så vi ska bara smälta maten lite så nu. Sen ska vi åka bort till Heda Fashion Outlet. För vi ska köpa skor. Skor och skjorta. Ja. Skor, skor och skjorta. Skor och skjorta. Ruggisen ska köpa skor. Kanske. Får se. Nu blåser det. Jag vet inte alls vad ni hör. Här är Hede. Jag tror inte att ni hör oss någonting när vi går så här. Men nu går vi i alla fall in på Hede. Vi ska gå in och hälsa på min kompis Josefin. Hon jobbar ju här. Och så, vi ska gå i lite butiken. Ni får väl helt enkelt hänga med och kolla utsett Vove. Jag älskar Vove. Det tycker jag är jättemysigt. Vi är inne i en butik nu. Jag undrar vem som är här. Som vanligt, linslusen. Linslusen är här. Fredrik håller på att testa. Vi håller på. Jag bara, vi ska köpa skjorta eller två. Nu är jag på, vi ska köpa det och vi ska köpa byxor. Nu testar han linnebyxor. Kan vi få en entrance snart eller? Slöfock. Ska jag gå fram och bara dra upp skjorteriet. Åh, men de med färgen, den färgen var ännu finare. Var det inte det? Vad tyckte du? Ja, han ser riktigt snygg ut. Ja, ja, bubbis. Vilken korv jag hittat. Ja, ja. Eller hur kändes det? Han testade, ni ser byxorna. Om du går lite åt, ditåt, Fredrik. Där ser ni byxorna som hängde. Den färgen testade han nyss. Nu vill jag testa de här. De här var jävligt fina, tycker jag. Vilken färg föredrog du själv? Ja. Ja. Perfekt. Kanske de gröna. Kanske de gröna. Ja, det är du som ska ha på dig. Känner du, nej nu min nagel i. Känner du det bra älskling? Ja, det känns bra. Lilla påsen. Lilla påsen. Josefin har hjälpt till att välja den lilla påsen. Så kul ju. Skoj. Titta, du får alla påsar. Var är mina påsar? Här är inga påsar. Nu har vi lämnat Jussan en stund. Fredrik köpte en stor påse. Han köpte shorts, byxor, skjortor, allt möjligt. Jussan är så grym. Men nu är jag inne på skorätt. Fredrik gick och lämnade påsarna i bilen bara. Alltså förlåt men ursäkta. Jag hatar att jag har så stora fötter, ni vet. Jag har 42, 42,5. Och det betyder typ att kvinnoskor är mer eller mindre out of the question. Det är mansskor som är något. Och nu gillar ju jag sånt här som jag har på mig. Buffalo, chupala chupala. Så jag kan säkert hitta något. Men jag skulle behöva lite sommarskor som inte är så jättevarma nu när det har varit så himla varmt. Och i slutet av veckan här, då ska det bli 30 grader varmt liksom. Så jag skulle behöva ha någonting lite, little bit less warm. Jag kom inte så långt innan jag kom till vanshyllan. Kolla de här. Så fina. Jag tror att det här är mansvans. För de ser ganska stora ut på den här hyllan. Eller de färgglada. Jag gillar verkligen vans. Jag har gått igenom många, många par vans i mina dagar. Jag har ett par helsvarta eller, och helgråa. Alla andra har jag slängt för de är så slitna. Vad fin hud jag har just nu. Oh, jag är så ljushårig. Mitt hår är lite kaos nu för det har blåst så mycket och jag är varm. Här var ju också fina. Jag får se vad jag hittar för någonting. Mm, we'll see. De var ju fina. Jag tror att det är sådana som jag har. Nu är jag inne på Lyko. There are many people here så jag vill inte vlogga för mycket för de kanske inte vill vara med i min lilla vlog. Men jag är inne här när ni... Oh, my favorite. När... Ni, när jag spelar in den här så är, har Lyko 25% på allting till och med idag. Så det är inte kvar när det är. Och jag funderar på lite mer grejer från Living Proof kanske. Jag ska styla till lite. Jag har ganska mycket Kevin Murphy hemma nu som jag tycker jättemycket om. De här, jag verkar bara vara en av dem som är här. Det finns ju fyra stycken. Men de här blow dry är skittrevliga. Och så, men jag har inte så mycket grejer hemma. Men det är så kul att testa nya saker. Jag ska se vad jag kan hitta för någonting roligt i butiken. De har så stor butik här. Så det gör jag säkert. Jag brukar inte hitta något. Här står Unite, på fan. De har ju en massa produkter från när vi var i Stockholm. Jag och Josefin och Matilda sist. Ja, det var väl när jag vloggade sist. Då fick jag lite grejer från Unite. Så det var lite roligt. Vad ser det vi väntar på, Fredrik? Kvaros. Är du upprörd över det? Nej. Inte alls. Ganska gott. Mm. Churros vagn.
Jag har inte handlat någonting. Fredrik har handlat allting i hela köpcentret. Jag har en helt ny garderob. Ja, men det är väl fint. Ja. Nej, men så jag var ändå så här, åh, jag ska handla så mycket, det ska bli så kul. Inte en jävla pryl har jag handlat. Inte en jävla grej förutom churros. Ja, eller tekniskt sett har jag ju handlat allting, men inte till mig själv. Mycket ledsen över detta. Men kanske nästa affär. Vi ska ju till en affär till. Vi ska till skopunkten. Ja. Vi får se. Kanske hitta någonting som är bara. Det är kallt. Det är jättekallt. Jag har linne på mig. Fredrik skulle gå och lämna påsarna och hämta min jacka. Han lämnade påsarna och glömde min jacka. Så jag får sitta här och frysa ihjäl då. Men snart är vi färdiga. Då ska vi äta churros på vägen hem. Vad har du, Fredrik? Churros. Churros. Ja. De här brukar vara goa ju från, vad är det, Jaffaris eller? Nu börjar det regna. Vilken tur att vi ska gå hem härifrån då. Jaffaris. Ja. De brukar vara jättegoa. Vi har ju haft den stora eminenta äran att äta churros i Spanien. Du får börja äta om du vill, det går bra. I Spanien. Fredrik och, eller Fredriks familj egentligen, eller Fredriks pappa har hus i Torrevieja eller Kante. För er som har varit med på kanalen länge så finns det gamla vloggar därifrån. Vad kan det ha varit från? 3 år sedan? Ja, det är nu 3 år sedan. Som, alltså, som jag vloggade då, ja. Inte sedan vi var där. Och vi kan gå här, kan vi gå, tror jag. Har ni inte provat det så prova det, verkligen. Mm. Det är jättegott. I Spanien är det ju annars någonting väldigt speciellt. Ja. Men de här brukar vara goda. Nu börjar det regna så jag ska lägga ner kameran och ska vi skynda oss till bilen lite. Äta churros. Ja. Gud vad det började regna. Har ni blivit jätteglad när vi kom? Husse håller på att dö. Oj. Men du, lugn. Jag sitter lite vid datorn nu. Jag ska ta ut hålet snart, men det regnade ju. Himlen öppnade sig så jag väntar lite grann och ser om det bara var en skur. Annars ska jag ta ut honom ändå. Jag har fått ett paket när jag var i Skåne. Jag tror att jag vet vad det är, men jag är inte helt säker. Hur fan får jag upp det då? Okej. Nej. Det är från Nivea solskydd. Perfect summer. Vad fan, jag river upp det här som ett barn på julafton liksom. Nivea Sun för alla solskyddsbesvär, tänkte jag säga, behov. Oj. Oj, vad ljus det blev, jag råkade klicka på min dator. Jag har fått då Nivea Sun 50 till ansiktet. Shine Control 30 till ansiktet. Protect och Bronze Activates Natural Tan till kroppen 30 SPF. Protect and Dry Touch 30 till kroppen. Och deras After Sun Moisture och ett litet läppsyl med SPF 30. Gud vad roligt. Så I'm very excited to try this. Jag tror inte att jag har testat någon Nivea solskydd på väldigt, väldigt länge, sedan jag var själv ett barn liksom. Så det ska bli roligt. Nu tror jag att det är dags att vi måste börja städa lite här hemma. För att det är ju en sån dag. Jag skulle vilja gå ner och titta om tvättstugan är ledig. I sådana fall skulle jag vilja tvätta våra sängkläder. Så det kanske jag också gör. Men först, eftersom jag var borta hela dagen. Klockan är nu 16:18. Så vi har, jag var borta, jag åkte ju innan klockan 10. Kvart över 9 åkte jag, tror jag. Så jag har inte varit hemma. Så jag ska börja med att sätta mig och svara på lite mejl och så. Sen ska jag göra något mer vettigt. Gud vad det regnar ute. Nu har jag svarat på de mejlen och sådär. Jag ska plocka ordning lite här sen. Städa och plocka lite så. Men nu ska jag titta på det senaste avsnittet utav Handmaid's Tale. Och inte göra så annat mycket jobbigt. Utan jag ska bara chilla en stund. Jag har ändå varit igång hela dagen idag. Och imorgon blir det hardcore work. Så mitt hår är fuktigt nu och blöt. Blä. Får fixa till det igen sen. Jag ska locka det lite sen, tror jag. Så jag får se lite hur det ser ut när jag gör min egen styling. Vi får se. Men nu ska jag sätta mig och titta på Handmaid's Tale. Jag tror jag ska göra en kopp kaffe.
För jag är så trött. Okej, jag började hålla på i vardagsrummet utan att låta er vara med såklart. Som sagt, här, jag ska visa i köket sen för jag ska städa där. För där ser ut som ett jävla bonnetslag, standard. Vi har inte ens några barn och det ser ut som att vi har 12 barn i vårt kök. Här brukade det stå datorn som jag har varit, eller liksom som har varit min, eller våran. Och nu har jag ju köpt en ny dator och den är här. Och den gamla datorn ska vi ha kvar. För Fredrik jobbar slash spelar på den där inne. Så nu ska jag städa ordning här inne. Stökigt. Sen ska jag gå in och städa köket och lite så. Så att det blir lite mer välstädat här. Så det är planen. Det här är en hög med prylar som jag inte riktigt vet vad det ska vara. So let's clean it. Jag väntar med sminkhörnan till imorgon eller något när jag ska filma. Jag har plockat bort här, plockat bort här. Plockat bort här. Fredrik föreslog att vi skulle sätta en plastmatta här. Och köra elskotrarna hit så att de inte är i vägen. Kanske. Men det blir senare. Nu ska jag gå in och städa i köket. Och jag tänker inte låtsas som att det här är något som bara händer lite då och då. För att alltså jag är inte sån. Så här ser vårt kök ut. Så här ser alltså vårt kök alltid ut. Jag städar. Vi låter bli så här. Sen städar jag igen. Eller Fredrik såklart. Någon av oss. Och så. Här står nu då Fredriks kontor och hans nya kontorstol som vi bara köpte i förrgår kanske. Så den står här nu då. Men nej fan, jag kör så att det här skiten blir rent och fint. Jag känner att annars måste vi städa imorgon också. Det vet inte jag om jag är så himla taggad på. Jag tror att jag hellre kör nu. Fredrik får hjälpa till såklart. Men jag kör så långt jag orkar så får han ta vid. För är det så tråkigt att vara vuxen? Nu är vi snart klara. Här har vi plockat undan på Fredriks skrivbord. Han håller på och fixar det sista med sladdarna. Är det väldigt roligt, Fredrik? Nej, inte just detta här nu. Skulle du ha blivit elektriker, tycker du? Tycker du att det är en missed opportunity? Absolut inte. Absolut inte. Vi har plockat bort från bordet och med vi menar jag. Jag har inte diskat klart för det var inte roligt. Nej, men jag fick lite ont i fingrarna. Så det är lite disk kvar, men jag har diskat lite. Till och med ställt fram fruktskålen. Sen här är det lite pant, vi ska gå och handla om en stund någon utav oss, eller båda. Och lite återvinning, det tar vi när vi går, och lite sopor vid dun. Sen så ställde vi, istället, här brukade vi ha elskotrarna, men de tar alltid så jävla mycket plats och man snubblar över dem. Så jag ställde bara min, alltså det här är en sån här högstol som jag har använt när jag sminkat folk här hemma eller filmat och så. Inte direkt när jag tagit make-up-jobb, men jag gör inte det så mycket. Så jag kan gå upp och hämta den i förrådet när det är dags. Och sen så tyckte Fredrik då att skotrarna kunde stå här. Om ni tänker då så är det här liksom när de kommer in i vardagsrummet, där är ju sovrummet, så är de här då, och så kan fläkten också stå där, jag vet inte varför den är så vinglig, men ja, så skotrarna, och den står på en sån här plastmatta, för ibland kommer skotrarna in och då är de lite blöta under, och så har jag plockat klart här, det visade jag kanske, och nu är det bara lite kvar där, och här är det egentligen mest, nu ska vi se, saker som lite värmeverktyg och så lite till videor, och lite sånt som står framme. Som ska eller har precis filmats med. Men jag har ju fortfarande inte vågat filma riktigt den. För jag har köpt de här nya då. Det här är, de här heter LED Go. Och det är liksom lampor i LED-format. Jag är sjukt taggad. Jag är övertygad om att det kommer bli bra. Så det har jag kvar. Men det kan jag göra imorgon också. För att jag ska ändå filma så imorgon. Jag bokar också en tvätttid till imorgon. Nu gick jag in i sovrummet. Här var det väldigt kallt ljus. För att mina tvättkorgar, jag har två stycken, ser ut så här. Som också alltid, jag vet inte ens om jag är hörni. Men nu ska jag sätta ner er kanske här. Kanske här. För att jag ska ta tag i det här. Det är bara en liten klädhög. Framförallt så är det. Och det kommer jag förhoppningsvis visa er lite mer. I en senare video. Eller inte, eller så kanske jag gör den då. Vi får se. Hej liten, ska du klä dig. Jag har ju köpt massa saker från Stronger. För att jag ville testa dem innan jag gör ett eventuellt samarbete med dem. Så vill jag testa grejerna ordentligt. Det gör jag i stort sett med allting som jag testar. Eller med allting som jag recenserar eller gör samarbeten med. Så fixar jag hem dem och så. Köper eller får hem dem eller whatever. Och testar ordentligt först. Och det känns väldigt bra med Stronger. Jag vet inte hur mycket jag visat mina byxor idag. Men jag har ett par träningsbyxor ifrån Stronger på mig idag. Men mer om det ett annat tag. Nu ska jag plocka in dem här på sitt rätta ställe. Nu har jag gjort klart i sovrummet, eller vi har gjort det nästan. Fredrik kollar på, han ville visa vad han har köpt. Ja. Badbrallor. Ja, badbrallor. Fina. Jättefina.
Åh, det där är nog min favoritgrej du köpte. Kossa? Ja, kort sen, ja. Vad säger du, Holly? Har du bollen? Har du bollen? Vad vinner ni? Sen köpte vi på långbyxor. Åh, de där är så fina. Det är linne. Jättesköna. Och perfekt nu till sommaren. Perfect. So fashionable, baby. Köpte lite skjorta. Kort ärmade. Ja, precis. Superfina. Du behöver inte vika upp dem, vi hänger upp dem. Åh. Blad. Beautiful, det där är också min favorit, tror jag. Och sen, nej, den. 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 Det är också här. Linne. Och så visa kragen en gång. It's like flowers inside. Som en liten detalj här nere också. Just det. Jättefin. Ja, men... I really like it. Det blir ett lite grönt tema. Mm, jag tycker det är fint. Du passar väldigt fint i grönt. Och sen älskar jag grönt, så då kan vi matcha. Ja. Jag har tagit av med mina byxor. Och sen köpte jag ett par skor till. Du har inte sagt till dem att du har köpt ett par skor ens. Okej, okay. Vi har köpt två par skor. Precis likadana. Ja. Identiska, vill du visa? Holly vill se. Beautiful! Nej, men de där är ju nice. Jag har ett på jobbet och ett hemma. Snyggt. Yep. Holly, sen, om du skulle älska någon mest, eller om du skulle säga vem du älskar mest, bollen eller mamma, vem väljer du då? Mamma eller bollen? Får jag bollen? Vi pussas istället. Tror du att han väljer mig framför bollen? Fredrik? Ja, men det tror jag. Jag tror inte det. Kolla här nu. Blir det inte mig? Vänta. Älskar mig eller bollen? Mamma eller bollen? Mamma eller bollen? Okej, efter denna magnifika modershow så har jag också bjudit om till mucus byxor. Jag står nu vid mitt sminkbord, jag har tänt en lampa så jag har lite ljus. Jag ska plocka om lite här. Här är en rolig video som jag skulle vilja spela in imorgon. Det är nya Glowish-produkterna från Huda Beauty. Det är Natasha Denona senaste palett och lite så. Som jag tänkte göra en testa nytt smink på såhär, Sephora edition. Jag har mer saker, jag har inte plockat fram dem än. Jag vet inte om ni har sett det, men som sagt, jag har ju nya lampor. De är jättefina, jag köpte dem på... Var köpte jag lamporna? Kaffe någonting. Ja, kaffebrus köpte jag dem på. Och sen så köpte Fredrik, eller jag var... Eller... Fredrik köpte åt mig, gud vad svårt det ska vara att prata. På Ikea häromdagen en sån här liten snurrvagn. Där har jag liksom min solskyddshylla. Lite sånt där som jag använder mycket. Här ligger lite höga på videor och sånt som ska spelas in. Etc. Och ja. Jag ska bara plocka ordning lite mer struktur. Så att när jag väl kan filma. Antingen ikväll eller imorgon. Jag antar att det blir imorgon. Jag ska i alla fall redigera den videon jag är färdigt. Och sen får jag se ifall jag får lite energi kvar idag. Men det blir i sådana fall när jag har avslutat vloggen idag. Så ni slipper sitta och titta på mig. När jag spelar in sånt som ni sedan ändå kommer se på kanalen. Jag har några grejer som jag skulle vilja spela in till Instagram. Det kanske jag gör idag istället. Jag får se. Jag ska se vad jag har energi kvar till. Det har varit en sjukt lång dag. Men nu ska jag i alla fall plocka undan värmeverktyg och så. För de ska jag inte ha precis nu. Vad gör vi för något? Vi bestämmer middagen. Jag ska åka och handla. Fredrik ska åka och handla toalettpapper. Det var så det började. Ja. Och vad ska vi äta till middag? Vill du berätta det? För the show. Vi ska göra toast med avokado i. Avokado toast inside. Och surdegsbröd. Och mozzarella. Och mozzarella. Och perhaps, ni är lite sneda nu för ni står på mitt kolaglas. Tror du att den står säkert där? Ja, men det gör den. Mm. Och sen ska vi göra en, bara en ganska standard sallad till. Ditt baby Yoda-glas menar du? Coffee glass. Ja, men det är Coca-Cola-glas i den. Ja. Han hakade fast i det. Ja, kan jag också få Trocadero, tack. Kan du skriva upp det på listan? Ja. Trocadero går också bra. Det spelar ingen roll. Vilken du vill ha, om du vill ha. Jag vill inte följa med och handla, måste jag det? Nej. Tack gode gud. Jag tänkte att jag sätter mig nu och redigerar videon som jag pratade om innan. Som jag har inspelat. Klockan är 18:32. Mm. Jag är trött. Mm. Mm.
Jag var lite så här halvkast väder idag. Med regn och sol och... Ursäkta, blås. Det är svensk sommar, Fredrik. Kom inte hit och mucka med den svenska sommaren. Fredrik har tyvärr lite orimliga standarder, du vet. När man är från Skåne så har man inte riktigt den... Man förstår inte riktigt den svenska kulturen när man är dansk. Så Fredrik mår inte så bra alltid när det regnar och så. Nej. Det gör det inte i Skåne. Det regnar aldrig i Skåne. Nej. Är det du menar? Ja. Ja. Mm. Vad kort hår jag har igen. Mm. Vilka fina slingor du har. Tack. Det är lite blött och svettigt nu bara. Blöser när man jobbar. Städa. He said it, Brian. You said it. Låt oss. Låt oss verkställa. Vad tycker Harlisen om den här planen? Åh. Husse har flyttat hans fotpall, eller min fotpall. Och vem brukar sova på fotpallen? Harlisen. Harlisen. Han är nu ledsen. Eller dina fötter. Ja, men mina fötter och Harley brukar få plats på dem båda två. Och han är mycket upprörd nu. Vi har ställt för en AC på dem i sovrummet. Jag måste liksom upp lite grann så att vattnet kan rinna ut. Det är som ett vattenutsläpp liksom som vi har i en back bakom. Och då har vi fått flytta på den. Och nu har han ingenstans att vara när han sur. Nu ska jag gå ut i sjököket. Där ligger mina små pojkar och spelar tv-spel. Så ni kommer säkerligen höra Fredrik skrika i bakgrunden på, jag vet inte vad de dödar den här gången. Nazister, amerikaner, who knows. Nu ska vi se, jag sätter er lite här. Nu är jag i köket, Fredrik kom hem för en stund sedan. Jag har suttit och redigerat lite, jag är absolut inte klar. Men, jag har ju kommit en ganska bra bit ut, jag tror jag sätter er här istället. Så ni kommer upp lite grann. Men nu i alla fall så ska jag laga någon typ av toast. Då, Fredrik har köpt avokados. Vi har mozzarella, jag har pesto. Han har köpt ett bröd. Jag vet inte riktigt vad det blir. But I will let you know as I do them. Maggisen hittade lite pesto. Det här är pesto, basilika och pepper. Det ser ut som att den skulle kunna vara basilika och chili. Mm, gott. Vi får väl se. Prassel, prassel. Vilket fint bröd han köpte i alla fall. Ett, han sa vad det hette, men... I have already ignored that. Ska vi lite... Kan jag ta de rena som jag diskade innan? Så är det. Lova att fortsätta kommentera förresten. Jag ska bara lägga på lite läppbalsam. Vad ni vill se i vloggarna. Alltså en sån här dag, jag hade egentligen inte energi att vlogga i morse. Mm, för att jag skulle till frisören och sådär, kände mig stressad ändå. Men, nu har jag gjort det. Det känns ju bra. Kul att ni fick följa med, men med det sagt. Jag är inte så van med det, så ni får gärna berätta. What you want to see. Nu ska jag skära bröd. Och jag ska inte ha några kanter på det här brödet. Utan vi ska ha, nu ska vi se. Jag ska visa er hur brödet ser ut. Jag tror att det här är något typ av surbröd, eller surdegsbröd. Så här ser det ut. I think that's gonna be real good. Nej, men jag tänker att jag slår ihop det här och så berättar jag sen hur det ser ut, tänker jag. Svårt att stå och prata hela tiden. Men som sagt, lova berätta för mig vad ni vill se mer i de här små vloggsen. Jag har fyllt den här med Trocadero, den här, nej Trocacero till och med. Den här fick jag när jag fyllde året av min gamla kollega Emma. Okej, så först skär jag upp brödet, sen lägger vi på pesto. Jag bara har smetat det med en smörkniv liksom. Sen har jag lagt avokado på halva mackan, jag kommer liksom bygga här. Och sen lägga på Fredriks här nu ska vi se. Så kommer jag att lägga också bladspinat, men jag hatar bladspinat så jag hoppar det på min macka. Och sen har jag tagit en sån här mozzarella då, det var ganska stor, det hade inte behövts... Alltså det har inte behövts riktigt så mycket, men jag kan inte spara en tredjedels mozzarella liksom. Så jag lägger det på halva där. Och sen så tror jag bara att jag kryddar dem, sen är de färdiga. Jag har ett sånt här jättefint mackjärn från Krups som jag använder. Jag kommer köra den i det och jag kommer smöra där på bara med sån här. Alltså du kan använda Bregott eller vad som, via Kulinäst där. Kommer bara köra lite så att det blir en liten härlig, de inte blir torra liksom. Och sen tror jag att jag försöker köra dem i den här. Och här är de färdiga, de är inte jättefina men de ser riktigt goda ut ändå. Mm, let's eat. Nu kommer ni höra Fredrik i bakgrunden men ni ska bara få vara med på min första
tugga och se om den var god. Det blev en väldigt stor tugga, men det blir en tugga. Mm. Mm. Så himla gott. Så himla enkelt. Lite sting från peston. Mm. Fantastisk. 10 av 10 Margareta, mycket bra jobbat. Vet ni vad, era små motherfuckers? Jag ska gå och sova nu. Nej, det ska jag inte. Men jag ska slänga på luren på er i alla fall. Jag har ätit mackan som var så god. Fredrik tyckte också om den. Han åt upp hela tallriken. Det är ju ett bra betyg. Nu ska jag i alla fall göra min hudvårdsrutin. Sen ska jag, jag vet inte, titta på en film tror jag. Sova, vila. Planera kanske lite för imorgon. Jag tycker om att vakna och ha en liten planering. För imorgon är stora filmardagen här. Så att jag börjar bunkra lite videor inför semestern. Så att ni ändå får lite videor. Jag hade planerat när jag väl går på semester. Eller någon typ av semester. Då har jag planerat att jag ska vlogga lite grann. Beroende på om vi gör något roligt liksom. Men att ni får följa med lite i sommar. Men också att ni får i alla fall lite vanliga videor. Och de tänkte jag ha relativt förinspelade. Om det inte släpps någonting jätteroligt där. Men tack så mycket för att ni tittade på vloggen idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och följ mig jättegärna på Instagram. Så syns vi igen snart. Hejdå!